37710, kom. Vänta, sjunka lite här och så får det lite bättre. Ja, ännu stannar han. Han skiter då. Ja. Det här är vårdslöshet i sjötrafik och det har vi dokumenterat. Ja. Ja, det var ju... Kolla här, det blir ju lite roligt. Ja, det här är inte ofta man ser alltså. Nej. Direkt du? Nej. Han vill verkligen undan här nu. Ja, det kommer nästa båt också och så löser han det. Nu trycker de ihop honom. Oj! Åh, herre. Men han vet inte riktigt. Nej. Måste ju ha grejer, alltså... Alltså, oj! Alltså, jag går ner lite djupare på honom, men han kör sig. Det är ju fantastiskt, han har inte ger upp, alltså. Han har ju... Ja. Det finns ju inte en möjlighet att... Nej. Han kommer ju åka dit. Ja, han gör ju det. Nu. Kom igen med 303 igen, för nu. Ja. Det är ju rätt båt vi har. Ja, det är det ju. Ja, det måste, kan ju inte vara någon tveka. Oh, nej. Patrull får tag i en rattfylla här.